ska göra mickkontroll. Hörs det någonting? Inte från micken. Men den har... Hur är den? Jag höjer allt. Ja, du höjer. Okej. Hörs det nu? Det är något konstigt nu på. Ja. En trogen skara. Ni är fantastiska. Ja, nu är det ju inte varje söndag som jag kan komma, så därför är det väldigt roligt att vara här. Ja. Okej, nu kanske det blir bättre. Alltså ni vet så säsongsarbete på Gröna Lund just nu. Så det har inte undgått någon. Jag berättar det för alla. Och jag måste först bara berätta lite om Gröna Lund. För det är ett väldigt intressant ställe att vara på. Först det finns massa svenska unga tjejer och pojkar från Krockshult, från Norrland, från Stockholm, Bredäng, överallt ifrån. Och det finns muslimska tjejer i såna här burkar, i sjalar, som jobbar där. Det finns en afrikan från Småland som var helt skräckslagen när han först kom till Stockholm. Liksom, han skulle börja arbeta efter att ha varit i Stockholm en kvart. Liksom, och det var nervöst. Det finns i entréerna så ser man folk som är rullstolsbundna, som knappt har händer och fötter, men som sitter där och tar emot människor som värdar. Ja, det är helt otroligt. Och Gröna Lund, de anställer de här människorna för att, ja, varför gör de det? Jo, det är för att alla ska känna sig välkomna. Så det är alla slags människor, till och med äldre som jag får vara med. Den äldsta, han är väl omkring 90 år. Ja, så att jag leder inte ligan på något sätt om man säger så. Men det är för att alla ska vara välkomna. Och det här är ju intressant, för det här är också någonting som far talade om. Det är liksom, vare sig de vet om det eller ej, eller det vet de såklart inte, så uppfyller Gröna Lund lite av fars ideal. Jag är helt säker på att det är helt omedvetet. Men därför, det fungerar väldigt bra att skapa en sån miljö där alla är välkomnande. Så det är ungefär 700 till 1000 personer som jobbar där faktiskt. Det är väldigt, väldigt många. Och det är ju ett pussel av personal som alla börjar olika tider. Så parken öppnas ofta klockan 11 och stänger 23. Och man kan ha alla möjliga arbetstider däremellan. Och det är ju jättemånga olika slags jobb. Det är chokladhjul och det är berg- och dalbana och det är soptömning och det är såna här allsköns restauranger och korvmojar. Och överallt, allting ska schemaläggas och personal ska dit och verkligen ett pussel. Så att det är full av beundran för de som lägger det här pusslet. Och det fungerar ju oftast. Men ibland så blir ju människor sjuka och de kommer inte till jobbet. Det händer ju. Och när det är enstaka fall, då är liksom, det är okej. Det kan man kan täcka för varandra och det är inga konstigheter. Men så är det ju vissa dagar det är en hel del som inte kommer. Och folk kan ringa in och sluta helt plötsligt. Liksom, när jag kommer inte mer alls, liksom resten av säsongen. Eller jag har blivit jättesjuk, jag kan inte komma in på en månad. Sånt. Och många som är sjuka plötsligt samma dag. Det är då det blir problem. Till exempel alla attraktioner. Man kan få stänga ner den här Eclipse till exempel. För man har inte nog med personal. Restauranger slutar att fungera. Områdena blir alldeles översvämmade av skräp. Så det är ingen som plockar upp skräpet. Det är ingen som tömmer soptunnorna. Och vid de här tillfällena det är liksom ett stort lidande för personalen. För alla som jobbar där, de vill ju ha en viss stolthet över hur det ska se ut. Man vill att det ska se fint ut.
när det fallerar så att människor inte kommer, då blir man helt enkelt ledsen. Och folk lider, det klagas liksom. Vet ledningen om att det är så här, nu står jag här ensam och kan inte sköta jobbet och sådär. Ja, folk blir lite förbannade liksom. Ja, för de bryr sig. Och det här får ju då tänka på Guds situation i historien. För det här har ju varit Guds situation. För Gud har ju hela tiden varit i desperat behov av människor. Behöver människor som tror på honom, som vill på något vis förverkliga hans ideal. Lära känna idealet först och sedan förverkliga det. Så när man läser principen och historiebeskrivningen så har hela historien varit full av liksom Guds sökande efter människor som tror på honom och som vill förverkliga hans vilja, som är lojala. Och vi har också förstått att det har varit så få människor som har stått upp och antagit utmaningen. Alldeles för få människor. Och då kommer man ju, när man ser oss som sitter här, vi är ju de människor som på något vis har försökt. Vi har offrat våra liv. Vi har gått igenom väldigt mycket. Nu innan jag kom så påminde Ann-Marie mig om att imorgon är det jubileum, så här, Blessing Day, 1 juli. För en hel del par som Ann-Marie, Lawrence och Julie, Kent och Ingrid. Ja, Valtrad och Doreen. 6000 couples. Ja, det är många i alla fall. Karlsson också. Och Ann-Marie sa just att det var en väldigt bra årgång, om man säger så. Många par höll. Det var en så bra förberedelse. Till exempel Ann-Marie, hon blev matchad 4 år innan. De fick vänta 4 år innan de fick ta emot välsignelsen. För alla, eller åtminstone de flesta som gick till den välsignelsen, de visste verkligen vad de gick igenom. Det var liksom inga överraskningar. De visste att det var svårigheter. Medan kanske vi som fick ta emot välsignelsen senare fick den kanske lite för lätt ibland. Det blev och då gick det inte så bra i en del fall. Ja, jag vet inte. Det kan ju också hända. Men det visar hur svårt det är för Gud att verkligen hitta människor som kan stå upp och som kan följa och som verkligen finns där när Gud behöver. För att ofta är det bara det vi kan göra. Vi kan inte styra vad som händer, världsutveckling, men vi kan säga ja till Gud i det här ögonblicket vi finns. Och finnas där vi är, ställa upp. Och det är så också som jag när jag pratade med Kikuko igår. Vi pratade om Sverige. Finns det fördelar med att bo i Sverige? Det är den stora frågan. Ibland kan man inte tro det. Men ja, det är kallt. Man tänker på vintrarna. Liksom, det är väldigt kallt och det är väldigt, väldigt lite solljus. Men å andra sidan, om man överlever vintern, om man tar sig igenom vintern med mental skärpa och fokus och lite liv inom sig fortfarande, då kommer sommaren. Det kommer ljus, det kommer möjligheter. Ja, så att det gäller bara att hålla ut lite, vara kvar, inte lämna sin position utan överleva lite till, så kommer ljuset. Och jag tror ju att de människor som lyckas ta sig igenom vintern och möta våren med fortfarande lite skärpa kvar och lite glöd i hjärtat, det är vi som kommer att slutligen att ge lycka och glädje till Gud och seger till sina föräldrar. Ja, tack så mycket.